Men tjena, då var det dags för ett till avsnitt med rödingfrossa. Och idag är vi någonstans efter någon skogsväg i vårt avlånga land. Och som ni sett så har vi med oss Lenny. Allas älskade Lenny är med. Skriv gärna i kommentarerna hur mycket ni älskar han. Jag har bara sett en hittills. Nelson hävdar att det är fler. Men för er som har följt med i våra senaste äventyr så vet jag att herren här bakom mig, att han har ingen keps. Och vi gjorde ett Instagram-inlägg där folk fick rösta om Lenny var värd en keps eller inte. Hur slutade röstningen? Jag är värd en keps. Du är värd en keps. Kom folket fram till. Här kommer det. Han har ju gjort dig förtjänt då. Grattis. Och tacka svenska folket för stödet. Jag tackar Svea rike. Jag vill se den där på sen. Eller kanske nu. Nu? Testa. Så hur snygg du blir den där. Jäklar så snygg. Ja, där får du bära med stolthet nu. Ja. Och tror det eller ej, så faktiskt är det den 9 november idag. Och ni ser ju, ingen snö. Det här kan nästan tänkas att det är sen september. Men det är 9 november. Vi har haft blida. Igår hade vi en 10 plus på morgonen. Idag är det lite svalare. Det är 2 plus ute. Så att vi hoppas att det är tjocka isar nog där uppe för att ta sig ut. En lång vandring, 12-13 kilometer rakt upp i kullen här uppe. Vi håller tummarna för att isen håller. Vi har Lenny här som är testpilot för. Han är den tyngsta här idag. Så vi lider av det här varma vädret som har varit sista tiden. Vanligtvis brukar vi ha ganska mycket snö och is vid det här laget. Förra säsongen var vi ute redan runt 20 oktober på första isen. Vi håller tummarna, så syns vi där uppe. Vi är på väg. Se om isarna håller. Det är alltid lika spännande. Lenny är med och Nelson, han sackar redan efter. Är man väldigt gammal om man har stavar? Vad tycker ni? Rutinerad. Rutinerat säger han bara. Ja. Han svamlade. Det är tur att ni inte hör vad han säger. Ja, vi ska upp där någonstans. Nu har vi väl gått kanske hälften av alla 12-13 kilometer. Ska jag tippa på. Orken börjar tryta. Nej, än så länge är det lugnt. Eller vad säger ni? Det är lugnt. Det är lugnt. Det är inte så mycket flås än så länge. Lite gubbstön och där, men... Ja, för fan, vi har ju gått på gym sen semester. Just för det här ögonblicket har vi tränat sen augusti. Gått på löpband, trappmaskin. Och så förstörde du allting igår kväll. Nej, fan. Sportdryck. Ja, han drack mineralvatten. Måste fylla på med, Ja. fylla på med proteiner. Ja. Ditåt ska vi in i snåret. Kolla, vem som har med sig stavar. Det är perfekt. Ja, han är ju äldst i gänget också, gamgubben. Äldst och så yngst där. Så men, nu går det upp för. Det är brant. Ja, ingen kommer ihåg en fegis. Alltid lite för mycket grejer med sig också. Så bär jag alla korvar och läsk och grejer med. Jävlar. Ja, alla maggots. Ja, Lenny han har alla maggots. Ja, jag säger det mesta. Och min egen mat och min egen dryck. Ja, Lenny han kan inte äta annan mat. Han har någon sån här skånsk korv. Pulse. Dansk. Ja. Ja, nu är vi snart framme tror jag. Den börjar öppna upp sig. Här framme. Jag tror att vi närmar oss.
Ja, det är nu Lenny ska göra sig förtjänt av den där kepsen. Har jag redan fått. Först ut på isen. Vi sätter en snara runt halsen på, nej. Runt foten. Och sen får han ut och borra och se om det håller eller inte. Vi som har flytkläder, vi går ut sen. Safety first. Safety first. Det får vi ha vår lilla safety manager här. Han är... vi offrar skåningen för säkerheten. Högre makter. Ja, vi ska knalla lite vidare en bit här. Och sen så ska vi svida om. Nu ska vi hoppa i våra flytkläder. Man kan aldrig vara helt säker på de här första isen. Och de här känner igen. Jag har ju testat. Lukas har badat i de här. De flyter. Sådär. Varma kläder. Årets första maggots. Eller säsongens första maggots. Det är inte årets. Det är inte heller säsongen. Skitsamma maggots. Ser ju lite sketch ut faktiskt. Det knakar ordentligt alldeles nyss. Som åska så här. Men det är för att isen växer. Eller så var det för att Lenny var ute på isen. Ja. Att den mellan is här. Är det där? Ja. Sketchy, jävligt sketchy det här. En sån här 8. Det måste vara med det vattnet som har frysit uppe på eller? Ja. Det är det som knakar. Och nej, du går inte där, det sviktar. Allting sviktar. Men det kanske är bara en centimeter is och sen vatten. Och sen is igen. Borra där. Den såg väldigt mjuk ut där. Och det är mycket som fläktar. Den är inte solid den där isen, du ser att den är uppbruten. Den är inte solid, jag tror att den här isen har blåst upp. Och sen har den frusit på igen, det är därför den flexar. Andra sjön kändes mer solid. Jag tror om det ser bättre ut på andra sidan, för hela den här sidan är samma. Jo. Den har blåst upp den här isen, den har gått sönder. Jag tror vi kör där borta, det är ju närmare. Åt det hållet. Ja, det här var lite sketchy. Ja grabbar, det blev omgruppering. Det här gick ju inte, alldeles för tunn is. Vet du vart det också är tunn is någonstans? Tunisien. Pappa skämt. Är det brant? Du hade något ställe där du kunde gå ner. Så kan man gå där nere. Tänkte mig. Stadig is. Det blir nog ganska bra till att börja med i alla fall. Ja, ska jag säga närmare 6 cm. Bra is. Det är halt. Riktigt halt här på isen. Idag så har vi med oss den här nya Deepern. Sherp plus 2 Arctic Grey. Tänkte vi komma och berätta lite mer om den här lite senare. Nu ska vi försöka få till... Nej! nej! Med på bild igen. Nytt försök. Och jag hade glömt islubbarna så nu är de med. Men tillbaks. Det här är nya Arctic Grey som är i begränsad upplaga. Det finns begränsat antal av den här modellen. Så vi kommer sätta en liten länk i beskrivningen. Dessutom har de kampanj på de här. Tills lagret är slut.
Och nu ska vi ansluta enheten till telefonen. Så vi ska börja med att aktivera den här. Den har 2 ploppar där. Så att så fort den kommer i kontakt med vatten så är den aktiverad. Nu är vi igång. 7,5 meter här. 7,5 meter. Det var verkligen djupt här. Nu är det bara fisken som saknas. Det är otroligt vackert här. Just den här sidan av berget. Skitfint. Man ser nästan igenom. Det är lite småkyligt. Det är ändå runt nollan. Det har varit lite kallare nu än vad det var på morgonen. Det fryser på. Men det är bra. Vi vill att det ska vara kallt innan snön lägger sig så vi får ett bra underlag för skoterföret. Ny dag, nya äventyr. Nu är det dag 2 i isfiskepremiären. Vad säger du? Man kanske inte ska prova nya sjöar på premiären. Nej. Men vi gör nytt försök idag. Ser om vi hittar någon fisk i de här kända pölarna som vi brukar vara och fiska i. Ja, vad tror vi? Vi går över på andra sidan så ser vi. Ja, nu är vi på andra sidan här. Vad tror du? Nej. Det tror jag inte. Jag la inte ens hela kroppstyngden på. Ska vi tippa på 1,5, max 2 centimeter is. Och det här med istjocklek har vi pratat om tidigare. Det fanns ju en regel, jag tror vi skrev upp den i något tillfälle förra året. Ja, den här är kanske 3. Ja, på sin höjd. På sin höjd 3. Men den här är inte riktigt kärnis. Det här isen ser man att det har blåst upp och har den frusit på igen. Nej, den är inte ens... Så, ja, 2-2,5 centimeter. 2,5. Så den här håller inte för att gå i på. Härligt ljud. Tillbaks till bilen och smider vi på plan B. Ja, jag tror det där. Vi får se. Det här är inte bra. Nej, inte Vad är alls det bra. som händer? I fredags var det 12 plusgrader. Och i fjällen så regnar det. Och stormade. Ja. Och det ser man på isen att det har ju gått upp isen. Sen har den frusit på nytt. Ja, det ser så ut. Så att, nej. Plan B. Ja, Vi syns vid plan B vart det nu bär av någonstans. Ja, vi får se. Ja, då var vi framme. Lite spooky nu när isen har lagt sig på isen. Det här är ju en fördel att isen är så här. Då skrämmer vi inte fisken när vi kommer ut på isen. Om vi kommer ut. Det där känns stadigt, hur stadigt som helst. Det där. Det är en rejäl kärnis. Det är en 20 cm alla gånger. Det här är... Där har vi tjocka isar. Ja, det är inte ens igenom. Det är lite fisk där nere men... Ja, vi har ju verkligen kämpat nu de senaste dagarna för att hitta is som är tillräckligt bra att fiska på. Men det har inte varit lätt. Extremt växlande väder. Så vi får helt enkelt man får gilla läget och hoppas på bättre förhållanden. Att det börjar komma kallgrader och snö också för den delen vill vi ju ha. Nu är det ganska så tjock is. Det är runt en 20 cm. Men man vet aldrig. Det kan vara
några undervattenströmmar eller någon kallkälla. Det kan vara vad som helst. Så att vi kör de här. Skulle man haft innan man gav sig ut på isen. Men nu är Lukas var före här. Så att safety number one priority. Alltid. 2 deeper. Vi har min gamla. Den har jag ju haft 2-3 år. En deeper Pro 2 eller Pro plus 2. Alltid jättesvårt att säga det här. Och sen så har vi med oss nya Shirpen. Och Shirpen, den står för Compact någonting. Det står här nere vad Shirpen betyder. Compact någonting. Vi ska läsa på oss. Men det står här vad Shirpen står för. Men Lukas kommer att berätta lite mer om det senare. Så idag ska vi fiska med den här. En uppdaterad version av den förra som jag visade. Den ska vara bättre på alla sätt, bättre batteritid, mer detaljerad bild av det man skannar. Men först ska vi göra ordning på alla prylar som man har här. Jag ska ta fram telefonerna som har någonting att titta på ekolodet med. Jag har både en iPhone och så har vi en Samsung. Och sen vilken telefon som är bättre, det får ni avgöra. Skriv gärna i kommentarsfält. Samsung eller iPhone. Vad är att föredra? Och så ska vi köra någon av Norrlands skönhet. Jag tror vi kör på den här. Rödenfrossa special. Vad annars? Och resin, Kiruna, Myrskan, Rödenfrossa modellen. Och den hittar ni på Fritid och Vildmark. Eller direkt från Resins hemsida på Facebook. Yes. Now we go fishing. Häng med. Ska vi se. Då vi borrar ett hål här då. Här knakar det. Ja, närmare 20 centimeter. Om inte mer. Och som vanligt så glömmer man iskopan. Det är typiskt mig. Och de här har vi pratat om tidigare i våra andra filmer. De här FXR-handskarna. Excursion-handskarna. Skitbra. Så ska vi köra ner lilla bollen där. 7,6 meter. Det var djupt den här. 7,6. Det är därför rödingen trivs i den här sjön. Det är svårt att smälta att det är så djupt i sån här liten kärn. Det är lite småfisk som visar sig på lodet bara, men inte ens någon som är intresserad av att nafsa. Ja, alltså det har ju varit en ganska knepig höst. Säsongen är väldigt sen i år. Det har varit väldigt varmt och växlande väder. Det har varit kallgrader och sen har det varit väldigt varmt och regn och blåst. Men som sagt, det har varit en lång väntan på att få tag på fiskbar is. Har det varit. Hösten är ju en lång väntan till att isarna och att det kommer tillräckligt mycket snö så man får ta ut skoten igen. Så det är där vi går och väntar på helt enkelt. Det är nog bara smått i farten. Ingen större direkt. De är nog bara fram och nosa lite på betet. Sen simmar de vidare. Men som jag nämnde lite grann igår så körde Deeper en kampanj på de här Arctic Grey-modellerna. Och den gäller egentligen till slaget är slut. Och vi sätter en liten länk i beskrivningen där nere på var ni kan fynda dem. Provar andra sjön. Så ska se om vi hittar något liv här. Det vore ju trevligt. Lite djupare, lite sämre sikt. Så vi drar vi ner bollen. Deeper. Shirp plus 2. Arctic Grey. En ny limited edition. Det är samma Shirp plus 2 som tidigare. Det är bara att utseendet har förändrats. Och det här är en uppgradering från vad vi har haft tidigare.
batteritid, djupare djup och 3D istället för 2D-skanning. Det ska bli intressant att utvärdera och se hur det skiljer sig egentligen med den vi haft tidigare. Batteritiden är ju ett jäkla plus alltså, framförallt när det är kallt. Man vill gärna kunna fiska en hel dag utan något större problem. Jo, det är segt det här. Var ute sen 7 idag så man är lite mör och trött. Relativt korta dagar också. Jag spricker. Sprack under rumpan på mig. Det blir inte bättre än så här. Nej. Bokstavligt talat skitfisk. Ja. Vi får ju beklaga sorgen att vi inte lyckas idag. Leverera fisk. Nej, så är det. Enda gången Rödenfrossa inte levererar fisk och det är just idag, den här premiären. Men så är det med fisket. Ibland höger, ibland höger inte. Och idag var det en sån där dag som det inte hög alls. Men Alltså någonting måste ju förändras. Så här kan vi inte hålla på. det kommer. Snart kommer riktiga säsongen igång. Vi åker till våra sjöar. Utforskar nya. Vi ska träffa en massa folk. Vi ska åka söderöver och fiska lite grann. Så jag tycker att ni ska hänga med. Vi vet att vi kommer få fisk på kommande äventyren. Nu är det sånt här. Jag vet inte. Det har varit bara skit. Det är inte så att vi är bittra, fast bara lite bittra kanske. Men det kommer fler chanser. Så tills den chansen kommer ska ni prenumerera på kanalen, följ oss på Instagram. Och även så kan ni ju klicka i på Facebook också. Men tills dess så... Skitfiske. Skitfiske.